En av de viktigare sätt vi kan använda oss av för att underlätta navigationen på vår webbplats på olika sätt. ett av de viktigaste sätten vi kan använda oss av för att hjälpa användaren att hitta runt på vår sida är ju naturligtvis den navigation som vi väljer att implementera på sidan. Det finns eh, några typer av navigation. Jag tänkte vi kan väl titta på de olika typerna av eh, navigation som eh, kan tänkas finnas på en webbsida. Vi säger att det finns eh, fyra kategorier av eh, navigation som vi kan använda oss av. Vi har en primär navigation. Det kan vara exempelvis menyer och liknande. Vi har sekundär navigation som kan vara Breadcrumbs uppe i, under adressraden normalt sett. Det kan vara information i taggar, relaterat material och liknande. Det kan vara navigation av typen inline, det vill säga att vi är insprängt i texten som vi presenterar har länkar och navigation på det sättet. Sista typen av navigation skulle vara sökningar, det vill säga att vi kommer till en webbsida och söker på någonting och där får vi reda på vår navigation. Om vi börjar från början med primär navigation så har vi då en variant på det här sättet. En vertikal meny, den är statisk. Den menyn finns alltid där. Vi kan jämföra den exempelvis med hur många webbsidor är uppbyggda. Vi har en vertikal statisk meny i alla fall. Det är en sorts navigation. Vi kan också ha en annan primärnavigation där vi har en dragspelsmeny. Exempel på den här skulle kunna vara dashboarden i Wordpress. Där har vi ju vår primära navigation till vänster och när vi trycker på någonting så vecklas det ut en dragspelsmeny under alternativet som vi har tryckt på. Ett annat exempel på en meny är så kallade Flyouts, vi har återigen en vertikalmeny och när man trycker på något alternativ så åker det liksom ut en flyout innehållande något. Nu har vi pratat om vertikala. Vi kan väl ta och prata lite grann om eh, horisontell navigation också. På samma sätt så har vi här en horisontell navigation. Den är statisk, det vill säga den här finns alltid där. Vi använder även den här typen av primärnavigation i Wordpress. Om vi tittar längst upp när vi är inloggade på en sida så har vi en primärnavigation som är horisontell och ligger längst upp. Via den här så kan man skapa nya poster och logga in och logga ut och sådana saker. Vi bygger ut vår primära navigation för det behövdes lite fler saker och vi kommer då till en horisontell meny med så kallade drop-downs. Det betyder att när man trycker på något menyalternativ så åker det helt enkelt ner en meny med underkategorier som vi kan välja. Vi kan kombinera de där två och ha en horisontell meny. Med flyouts och eh, när man trycker på någonting i den här horisontella menyn så åker det först ner en drop down och sedan så kan vi då i drop downen. Eh, hovra över normalt sett innehåll för att flyoutsen ska flyga ut till höger. Så det där är ytterligare en modell av primärnavigation. Varför inte ta ytterligare en? Här har vi en primärnavigation med så kallad megadropdown. En megadropdown betyder att när jag trycker på något alternativ uppe i min horisontella primära eh, navigation så dyker upp en så kallad mega dropdown meny som då kan innehålla massvis med underkategorier. Vilken av alla dessa varianter av navigation som vi använder oss av beror sig naturligtvis väldigt mycket på hur vi har sorterat upp vår information. Man vill dock helst inte ha primära navigationer som innehåller alldeles för många olika alternativ. Naturligtvis, det blir svårt att hitta vad man söker och vi pajar UX genom att använda en smart sak som navigation, men vi pajar UXen genom att göra det så svårt att hitta i menyerna att det inte längre är värt det. Eh, mega dropdowns är också ett ganska populärt sätt att, eh, att göra navigation på om du har väldigt mycket saker att kategorisera. Nästa typ av navigation är eh, den här med tabbar. Vi kan kombinera den här horisontella Eh, primära navigationen och nästan kombinera ihop megadropdowns med tabbar. Tanken är att eh, vi hovrar över något menyalternativ och under så dyker det upp en tabb med alla underkategorier som kan tänkas finnas i den här menyalternativen. Så vilken ska man välja? Det finns ju några olika varianter. Vi kan väl säga som så att eh, av alla tänkbara menyalternativ så ska vi ju trots allt välja någon att ha på våran sida. Vilken vi väljer beror sig naturligtvis på vad vi vill gömma under våra menyer och hur vi vill presentera det hela. Rent generellt så uppskattar ögat just de här statiska menyerna. Att eh, veta om att menyn finns där uppe eller menyn finns där på sidan. Att veta om det här brukar ögat eh, uppskatta och eh, det ger normalt sett en trygghet för besökaren och trygghet är någonting som är ganska så viktigt när vi designar våra sidor att användarna helt enkelt känner sig trygga med sajten de besöker. Så att ha någon form av statisk eh, navigation är för det mesta en bra idé. Vi kan naturligtvis gömma annan navigation i fotrar eller insprängt i text och så vidare, men det ger en trygghet i att låta användaren veta att det finns en meny där jag kan använda den menyn. Den ligger alltid längst upp exempelvis. Vi kan göra flyouts. Det finns dock vissa nackdelar med flyouts. Det finns möjligheter att flyoutens menyinnehåll kan dölja innehållet som, som faktiskt var på webbsidan. Att göra flyouts med hjälp av musnavigation kan också vara lite bökigt. Man kan landa på fel alternativ ibland så det finns nackdelar med flyouts. Speciellt krångligt blir det när vi har underkategorier med flyouts. Då kan det vara svårt att eftersom flyoutsen ofta försvinner när man inte är över dem. Det kan vara svårt att hitta rätt alternativ i dessa flyouts. Skulle det vara så att man behöver navigation i flera, men, flera nivåer så finns det några olika sätt som vi kan lösa det där på. Vi kan antingen använda oss av dragspelsmenyvarianten, varianten den variant som används i dashboarden i Wordpress i navigationen som där finns på vänstersidan. Dragspelsmenyn är väldigt bra och ögat gillar dragspelsmenyer och det är svårt att tappa bort sig eller klicka på fel ställe i en dragspelsmeny så dragspelsmenyn är bra. Ett annat sätt som är bra att använda sig av är den här Tab-versionen av navigation. Så i många fall när man designar och layoutar och uxar en webbsida så kommer man ju fram till att man behöver navigation och navigationen behöver vara i fler nivåer. Skulle det vara så så finns det några sätt som är bättre än de andra och dragspelsmenyvarianten varianten och tabbvarianten varianten brukar man väl kalla för två väldigt bra sätt att göra navigationen på.